Flera platser. Ja, okej. Okay. Färdiga. Då han håller så. Skala! Björn, båda kör täljmetoden. Alltså ja, skala inte mot sig utan från sig. Marco kör lite finare stil. Nu börjar Marco köra mot sig. Han har kramp i tummen nu, det ser man. Oj, oj, oj. Ja, Marco. Hur ligger han till? Marco, det ser fullt ut. Hur ligger Björn till? Marco, har du verkligen skalat? Ja, Björn har ju börjat på andra potatisen. Nej, på andra redan! Ja, han är på andra potatisen. Jag kan inte ens titta för att skära av med fingrarna. Nej. Så, ska vi se. Här skalas det. Det sprutar potatisskal. Så, nu är Marco snart klar med första potatisen där. Och börjar... på andra. Det går lika långsamt som på förra bordet. Nu tror jag att Björn tappar sin potatis. Björn skalare. Det gjorde du med flit, Marco. Björn skalare verkar ha gått sönder. Ja, den är trött när han skalar. Det är inte en högkvalitetsskalare. Nej, men han fixar det ändå. Så, klart. Björn är klar. Björn är klar. Marco slåss med tillhygg. Det är ingen eftermiddagsshow det här. Så det är klart.